God morgon internet! En sak idag nummer 410 den 17 april 2020 och vi lever fortfarande i coronatiden. En sak idag ska faktiskt göra mig en tjänst. Jag vill att du kommenterar och hjälper mig att samla in information om Eh, hur du uppfattar att Facebook och Google och ja, teknikjättarna, nej internet säger vi, hur internet överhuvudtaget har, har hjälpt dig eh, i coronatider. Så här med, med information och upplysning, med eh, tröst och sällskap eh, och så vidare. Eh, och Jag ska snart berätta lite grann om vad jag har sett ur ett så här lite, lite större aggregerat perspektiv. Men jag vill jättegärna ha dina personliga berättelser. Så kommentera det. Men jag tänkte faktiskt först börja med och, och det som jag skrev i rubriken, att traditionella medier misslyckas med, med coronabevakningen och misslyckas med sitt uppdrag överhuvudtaget så här i, i vår tid. Och Jag kan väl börja med, med en som jag har två synpunkter på. Det ena är att man slår på stort rumma om att man har öppnat upp betalväggen. Och att alla artiklar på DN är tillgängliga för att man tycker det är så viktigt nu under coronatider. För det första så tycker jag hela grejen där är lite konstig. För är det viktigt under coronatider så borde det ju vara viktigt i vanliga fall också. Att om man nu har ett demokratiskt ansvar så har man ju det. Men, men framförallt är det ju så här att man har ju inte öppnat upp någon betalväg. Vad man har gjort är att man har börjat dela ut gratis nycklar istället. För du måste ju fortfarande registrera dig och signa upp. Och även om än säger att när, när din provtid eller din gratistid här är över så kommer man att, att kasta bort dig, så, så vet vi av historiska skäl att man har lite svårt för det där med personuppgifter i Bland annat Bonnierkoncernen. Så att jag tycker om man nu skulle vara stor och, och visa sig lite, eh, lite hjälpsam här så skulle man ju verkligen öppnat upp betalvägen. Då hade man ju bara kunnat sänka betalvägen och bara ta bort den under den här tiden, lägga allt öppet istället. En andra invändningen mot END det är ju naturligtvis Peter Volodarskis oerhört märkliga kampanj mot eh, Folkhälsomyndigheten, mot eh, Tegnell och mot, mot eh, Ja, myndigheterna. Nu är det inte så här att man inte får lov att ha en åsikt. Det är klart men man, man, man får ha åsikter som helst men man får vara beredd på att bli emotsagd i så fall. Och i fallet med Peter Wolodarski så blir ju det kluret för att han sitter ju på en sån enastående maktposition så att det är ju liksom svårt att det är svårt att säga emot honom kan man väl säga. Jag tycker att hans agerande har varit oerhört oansvarigt och hur man blandar ihop chefredaktörens roll med någon slags fri ledarskribent och sådär. Det där är inte bra. Och jag kan fortsätta prata traditionella medier. Jag kan ta lokaltidningen här hemma, HD till exempel, som inte har gjort någon sån här gentil manöver. Man pratar väl om att en, en, det man klassar som väldigt tydligt coronamaterial då, viktigt på något vis, som om allt annat är oviktigt. Det ska man då inte lägga bakom betalväg. Men samtidigt så gör man sådana här konstiga grejer som, man gör ett samarbete med eh, skådespelarna på Stadsteatern. Där man filmar och låter dem lägga ut favoritmonologer. Man, pratar, man kallar det för, övergrep, övergripande namnet är Ridon går aldrig ner och så varje dag så sitter där skådespelare och läser om favoritmonologer och berättar varför just den har betytt så mycket. Och det här känns ju som en, en grej man gör för att sätta lite, lite strålkastarljus på skådespelarna. Men kanske framförallt för att de som sitter där ute och är ensamma och, och behöver lite underhållning och lite stöd, ska få det från den lokala scenen också. Då låser man in det. Det materialet där jag inte kan tänka mig att man har någon slags transaktionell överenskommelse, monetär överenskommelse med varken Stadsteatern eller med skådespelarna. Den låser man in bakom betalväg och ska tjäna pengar på. I dessa tider? Nej jag vet inte, det där är konstigt. Det finns däremot traditionella medier som jag vill hylla också. För jag tycker att om ni är ett traditionellt medie idag, och de gör det här otroligt bra skulle jag vilja påstå. De som alla andra har ju drabbats av problemen med annonsintäkterna som har fallit. Och då har de kickat igång någonting som de kallar för Omni vänner. Ni kan gå till wanner.omni.se där kan man då donera, man kan lägga upp månadsdonationer, årsdonationer, engångsdonationer. Jag har gjort det, jag tycker du ska göra det också. För att Omni har lyckats navigera den här krisen på ett, ett fantastiskt sätt. Fast att alla sitter hemifrån och jobbar. Så allt hopp är inte ute för de, för de traditionella medierna. Men de måste tänka på sin position tänker jag och se till och göra rätt saker. Um, ni får jättegärna lov, precis som ni, jag ber er lägga eh, goda berättelser om, om hur ni upplever att medier och, och teknikjättarna stöttar er i de här tiderna. Så får ni naturligtvis lov att lägga skräckhistorier också om vad som har upprört er. Um, jag tycker det här är ett gyllene tillfälle att samla in lite grann, samla i ladorna. Jag har för övrigt satt upp spellistor och notiser och sådär. Jag samlar allting som jag tycker att jag kommer behöva komma ihåg om 20 år ifrån den här krisen. En, en spellista i Youtube till exempel som heter Covid-19, tror jag kan vara ett bra tips för alla. Så kan ni titta på den sen om 20 år och, och minnas tillbaka till den här tiden. Anyway, det jag då tycker är bra här nu, det är ju bland annat teknikjättarnas arbete här med Facebook och Google kanske i främsta ledet. Eh, Facebook gick nu till exempel ut och berättade att man kommer att kontakta i efterhand alla de som man har sett har har likat eller delat eh, artiklar som deras stora och så här nu, i efter alltså kommer fram till är eh, är missriktad och felaktig information. Så att man, inte nog med att man jättetydligt idag flaggar, man säger att man har varnat 2 miljarder användare redan och skickat dem till eh, världshälsoorganisationen, andra trovärdiga resurser. 2 miljarder användare har man liksom så här kanaliserat i det jag då tycker är rätt riktning, och hoppas ni håller med om det. Men inte nog med det, utan nu går man alltså in i efterhand också och försöker hjälpa till. Om man pumpar in pengar i olika initiativ, och då kan Ja, det är ju lätt för det är ju rika företag. Men då kan vi återigen kontrastera det mot traditionella medier som idag säger att man måste ha en massa extra stöd för att hantera den här krisen. Men jag tycker då inte att man använder de pengarna till att göra gott i krisen. Utan man använder det bara till att rädda sig själv. Så att det är lite märkligt. Eh, och som per skriver i kommentar här, att de med statligt pressstöd borde väl ta visst samhällsansvar. Ja, yeah. och till och med de här extra pengarna man delar ut nu, krispengarna, skulle man ju kunna villkora och säga att du får de här pengarna om du kör öppen information ut där ute. Betalvägarna är ett problem. Teknikjättarna är vad jag då tycker en, en positiv eh, kraft i det här. Eh, och jag kommer att posta lite länkar på deras aggregerade, samlade information om de insatser som de gör. Men som sagt, min stora avsikt med den här, eh, <här> eh, avsikten med den här, Magnusson tycker att man ska ta bort presstödet. Jag vet inte om det är rätt tid för den diskussionen Klas. Men i alla fall, min, min min idé om den här eh, lilla sändningen här nu, det var att försöka göra det till ett repository, till en samlingsplats där vi kan skriva alla goda och dåliga berättelser om hur vi tycker att teknikjättarna och traditionella medier hanterar coronakrisen. Hörni, ja, det, det var en lång natt i natt. Jag var säkert svamligare än vanligt. Jag har en oerhört bra dag idag så att jag måste rusa vidare nu. Men fyll nu på med kommentarer här och sen så ses vi på måndag igen med En sak idag nummer 411. Tack för en grym första livevecka. Ni är underbara.